Markus, en kamp i Esbjerg den anden dag, som desværre endte med et 3-0 nederlag. Hvordan oplevede du kampen derovre? Jeg synes ikke, vi kom upp alls i den energin som vi vill spela med. Det kändes... det var ikke en god kamp ifrån vår sida. Någonting som vi... Det var många delar i spelet som inte funkade som det ska i fredags. Då. Men samtidigt så vi har gått lite kort med folk här ett tag. Så att jag vet inte om det på något sätt spelade in. Men hur som helst så vi måste göra en bättre kamp än vi gjorde i fredags. Det är en ny kamp igen imorgon. En riktig betydningsfull en. Mm. Men inden vi når til den kamp, så er der jo alt det her coronavirus. Der kommer en melding fra Ligaforeningen om ikke så længe. Hvad har gjort dig af tanker om alt det her? Ja, det er en rigtig kompliceret situation, som egentlig, jeg tror, det er jo ingen som har et 100% svar på, hvad som kommer at ske her, og som sagt, just nu i alle fald. Og det er klart, at alle spillere og alle hold har jo sikkert, undrer jo, hvad som kommer at ske her, men... Vi har ju som sagt en riktigt viktig kamp i morgon och vårt fokus måste på något sätt ligga på att försöka vinna den kampen i morgon i Odense. För att vi vill ju givetvis försöka få hemmaplansfördel i slutspelet. Ja, hvis det hele taget blir noget slutspil og hvordan det kommer til at udforme sig. Nu spillede I den her kamp over Esbjerg uden tilskuer. Det må have været lidt besynderligt, lidt som en meget tidlig træningskamp på året. Hvordan var det at spille uden tilskuer? Ja, det var märkligt faktiskt. Det var ju första gången för alla spelare att spela på det utan tillskott. Så att, det var en märklig upplevelse, men samtidigt så när väl kampen startar så då har man ändå fokus på att försöka vinna kampen. Det är det fokus ligger på. Men givetvis, jag menar, vi är ju riktigt glada över att ha massa fans här när man spelar. Så att, och det är det som man får extra energi utav. Jag menar, Rungstedts fans ger ju oss en massa energi, precis som andra hålls fans ger deras håll energi. Så att det är ju, fansen är ju en oerhört stor del utav hockeyn här. Så att, det var en märklig upplevelse, men vi måste hantera det bättre imorgon än vad vi gjorde i fredags. Och vad är det precis vi ska hantera bättre? Du säger själv omkring skadorna. För det första, det var också några lyspunkter på skadesfronten. Det vet jag faktiskt inte, utan det får du spåra tränaren om. Men skador ska ju, det kommer ju ske även kanske i slutspelet. Och vi måste på något sätt hitta mer energi, även om vi har spelarkamper tisdag, fredag, söndag och liknande. Så även om det är skador på hållet så måste man kunna komma upp i en hög nivå, och det gjorde vi inte i fredags. Det är svårt att säga bara en eller två ting som var dåligt i fredags, för att som sagt, det saknades energi ifrån hållet, och det är någonting som vi verkligen måste ha när vi möter åt Odense imorgon. För att visst, de har ingenting att spela för, men samtidigt så vet vi att det är ett håll som alltid är 100%, så att vår arbetsinsats måste vara 100% också. Vi håper på det bedste, og vi håper på, at turneringen bliver gennemført på den ene eller anden måde. Tak skal du have. Tak skal du have.